jag ser inte, alltså vad är detta? Kolla, kolla på mig. Jag ska inte här gå ut på en gång, alltså jag ser inte vad jag gör. Oh shit. Det här är sjukt. Men alltså jag vet, är dörren öppen? Jag vet inte. Jag fattar ingenting. Såg det likadant för dig? Hur såg det ut för er som? För mig alltså var det bara att allt svävar i luften. Ja, exakt. Exakt.